Jag heter Per Augustsson och jag är docent i biomedicinsk teknik på Lunds tekniska högskola på Lunds universitet. Och min forskning handlar om att använda ljud för att sortera bland annat celler från till exempel blod. Jag heter Julia Öjbrant Wikenmo. Jag är ljuddesigner. Jag har gjort ett ljudverk som är en tolkning av Per Augustssons forskning. Ljud, det kan man använda för att generera krafter på olika objekt. Så om ett objekt träffas av ljud så kommer det överföras energi från ljudet och objektet kan röra på sig. Det är ingenting som vi ser i dagliga livet så ofta, men vi kanske kan känna ibland om man kan känna tryckvågen på en konsert till exempel, om det är en stark baston eller trumslag till exempel. Vad vi gör är att vi genererar ljudfält inuti små, smala kanaler. Och de här kanalerna, de gör vi på ett glaschip. Och genom att vibrera det här glaschipet vid megahertzfrekvenser, alltså miljoner gånger per sekund, så skapas det stående vågor inne i kanalen som vi har gjort i chipet. Och saker som åker genom den här kanalen, de bestrålas av ljudfältet. Och det blir krafter som trycker på objekten. Till exempel om celler från ett blodprov passerar genom en sån här kanal så kommer vissa celler att påverkas mycket av ljudet och andra typer av celler påverkas mindre. Och när de når slutet av kanalen då har de förflyttat sig olika mycket i sidled och så kan vi ta ut olika typer av celler genom olika utlopp av kanalen. Det kan vara intressant att kunna sortera och separera ut olika typer av celler. Blodet innehåller till exempel röda blodkroppar som transporterar syre. Men det finns också immunceller i blodet som har att göra med hur olika sjukdomar och bakterier och så vidare kan bekämpas i kroppen. Och om man ska forska på hur till exempel immunceller fungerar eller om man vill forska på hur cancer sprids via blodet, då kan man vara intresserad av att plocka ut de här olika undergrupperna av celler och sen kan man göra biologiska och medicinska experiment på cellerna. Så vi hoppas att vi ska kunna bidra till att skapa instrument som man kan använda i framtiden för att som kan vara hjälpmedel för biologer och medicinare i deras arbete. Pers forskning ger inte ett hörbart ljud ifrån sig, eller det är i alla fall inte ljud som våra mänskliga öron kan uppfatta. Så de ljuden man hör när man sätter sig på den här bänken är då min tolkning av hur det skulle kunna låta om det då var ljud som vi kunde höra. Det är lite distorsion, det är ett konstant flöde, en bordun och så hör man också Per komma in med sin röst lite då och då och beskriver lite grann sin forskning. Ungefär som om du har stora och små saker så väger de olika mycket. Och de åker in i en sån här kanal. Då kommer den större cellen att röra sig fortare in mot mitten än den lilla cellen. Och då kan man separera dem